Den amerikanska snabbmatskedjan Chipotle testar att göra leveranser av mat med hjälp av drönare. Nu flygs burritos i luften i Blacksburg, Virginia. Projektet görs i samarbete med Project Wing och Mid-Atlantic Aviation Partnership. I live in Radford, so that'd be pretty cool to get it delivered and I don't have to drive here anymore. Ett hundratal personer har blivit inbjudna att delta i projektet som ska hålla på några dagar. De beställer maten i ett tält och får den levererad några hundra meter bort. I think it says a lot about the work that Virginia Tech does to improve technology and stuff like that, and I think they find it to be a good place to try it out. Projektet handlar inte bara om snabbmatsleverans. Forskarna lämnar information till den federala luftfartsmyndigheten. Tanken är att använda drönare för leverans av förnödenheter till otillgängliga områden och vid naturkatastrofer. Project Wing anser även att användning av drönare kan minska den globala uppvärmningen. Enligt dem användes 11,7 miljarder liter bränsle i onödan på grund av trafikstockningar. Detta under 2014 och bara i USA.